Ja. Så det enda du är ditt val i den här stunden. Mm. När du väljer att du är fri så är du fri. Och det kanske inte upplevs på det sättet som du önskar att det skulle upplevas. Det är inte så här, åh, jag är fri. Utan det är, det här känns asjobbigt. Men det är ditt val att expandera in mer. Så varför skulle vi inte välja att välja? När vi alltid kan välja vad som helst. Ja. Då blir det lite mer häftigt, lite mer magiskt. Och då blir det här inte så himla intressant längre. För att du lever härifrån. Ja, just det. Och då plötsligt, när det blir så här häftigt, då är det ju det här du skapar. Du skickar ut. Och nu klickar det här. Nu klickar det här. Mm. Men det känns ju lite läskigt på ett vis. Jag sa det till Monica, det känns ju som om, alltså jag som har mediterat alla år, jag sa att meditera, behöver inte göra någonting. Det är bara, jag behöver bara vara. Mm-hmm. Så känns det ju då när man är där. Att man behöver inte lägga på sig en massa, att man måste det eller det eller det för utvecklat. För man är ju redan där. Mm-hmm. Fast det är man ju inte hela tiden, men jag var det en liten stund. Fast tänk om det... Jag fick känna det. Tänk om det är så. Jo, men jag känner inte, jag känner ju inte hela tiden. Nej, men nu när du visar mig, eller visar det här för oss, så vi är alltid där nere och vi skippar. Halleluja! Praise the Lord! Det är lika för Monica! Halleluja! Yeah. Det är det som är det. Det är det som är grejen. Och då kommer ju det andra spontant. Ja, yeah. Det är därför du kan välja att ändra ditt liv i ett ögonblick. I ett andetag.